Kära svenskar, hemma utomlands. Ja, det är ju så jag brukar börja mina tal när jag talar i tv och i radio. När jag vill förmedla någonting. Och som ni kanske anar så är det någonting alldeles speciellt jag vill förmedla. Nämligen att idag offentliggörs eklateringen mellan kronprinsessan Victoria och herr Daniel Westling. Och det är ju förstås för vår familj en stor händelse. Men jag har en känsla att det kommer att bli en minst lika stor händelse för er också. Och det är bara början på ett långt, långt liv tillsammans. Bröllopet, för det är det vi ska leda fram till. Det blir på försommaren som så brukligt är, eller hur? När det är vackert förhoppningsvis i Sverige. Men ja, 2000, vad har vi sagt? 10 har vi sagt. Vi har självklart under de här gångna åren så har vi lärt känna Daniel väldigt väl. Och vi har förstått att ja, det är en ung herre som arbetar hårt och seriöst och tar livet verkligen på allvar. Och har full förståelse för det engagemang som han har gjort och framförallt på det företag som han har byggt upp själv tillsammans. Med goda medarbetare. Och därför är det speciellt roligt att också samtidigt då kunna hälsa dig välkommen. Och jag har med glädje gett mitt medgivande. Och i enlighet med grundlagens bestämmelse inhämtat regeringens samtycke. Därefter idag så är det en konselj där jag har möjlighet att informera mer personligen direkt. Till övriga regeringsledamöter. Så självklart för oss är det en väldigt, väldigt speciell dag. Men det är också en speciell dag för Sverige. För det här blir något nytt för framtiden. Och det vi ser fram emot det med full tillförsikt. Så att jag tror att din mamma också vill säga någonting. Ja, gärna. Vi tar ju emot Daniel med öppna armar i vår familj. Jag upplever honom som ödmjuk, men ändå bestämd, som omdömesgill och klok. Daniel är full av energi. Han är positiv och omtänksam. Han kommer att bli en utmärkt make till Victoria. Vi har full förtroende i dig och ditt val, Victoria. Och jag kommer att göra allt för att hjälpa och stödja er båda. Om Daniel bara får uppleva din värme och det välkomnande som jag möter från svenska folket. Det skulle glädja mig väldigt mycket. Ni mötte mig med en sådan vänlighet och välvilja. Det gav mig stöd och trygghet som värmer mig fortfarande. Nu skrivs det ett nytt kapitel och jag är mycket glad för Victoria och Daniels skull. Kronprinsessan och jag har funnit varandra och vår kärlek har vuxit sig stark genom åren. Jag vill tacka kungen, jag vill tacka drottningen och de övriga medlemmarna i den kungliga familjen för den värme vi mött. Min främsta uppgift blir att vara ett stöd för kronprinsessan i hennes viktiga gärning för Sverige. Med tiden hoppas jag också själv att kunna bidra på olika sätt till att tjäna Sverige. Friskvård, hälsa, entreprenörskap är sånt som jag brinner för. Som kronprinsessans man kommer jag att ställa särskilda krav på mig. Jag är medveten om detta och jag ska göra allt jag kan för att leva upp till förväntningarna. Jag vet att förtroende, det ges inte, det förtjänas. Och jag ska göra allt för att förtjäna svenska folkets förtroende. Jag känner en glädje. Och en stolthet över att få verka för Sverige. Men det är lättare att lösa uppgifter när man är två. Och med Daniel vid min sida så känner jag mig trygg. Ni har säkert också sett på mig de senaste åren att jag har verkat både starkare och gladare. Och nu så kan vi alltså inleda förberedelserna för att starta något eget och bilda familj. Jag vill tacka mamma och jag vill tacka pappa för ert stöd
och för er hjälp. Men jag vill också tacka svenska folket för den värme som både Daniel och jag känner från er. Ert stöd är oerhört viktigt för oss. Tack!